Vi ska läsa från Apostlagärningarna, så har du din bibel med dig får du gärna ta fram den och vara redo från kapitel 1, så ska vi alldeles strax läsa. Men tillåt mig bara be en bön till av välsignelse, att Gud ska få välsigna sitt ord. Herre, jag tackar dig Jesus för förmånen att få vara samlade den här lördagskvällen. Herre, i all enkelhet men med en stark förväntan på att du vill göra någonting i våra liv, Herre. Tack Gud för att vi får påminna om att du är en god, god fader. Alltid genom god, Herre. Tackar dig Jesus för alla de här sångerna som har fått betjäna oss redan. Med tillbedjan inför dig att förstå ännu mer vem du är. Och nu bara välkomnar vi dig heligande. Fortsätt, gör ditt verk i oss. Vi vill höra från dig. Vi vill vara redo att ta emot det som du vill ge oss ikväll. I Jesu namn. Amen, amen. Häromdagen så kom jag liksom, när jag kom tillbaka efter min sjukskrivning, så ett av de första samlingarna med min lilla personalgrupp, så ställde jag frågan så här: hör ni, snart är det ju sommar, sen kommer augusti och då är det dags att planera för budgetprocessen 2023 och liksom årsplaneringen och lite verksamhetsplaner. Och jag var liksom laddad och fräsch och tänkte liksom, nu ska vi visionera. Och så ser man bara rullgardinen gick ner hos alla andra. Hur kan du ens tänka tanken, budgetprocess, tänka på framtidsplaner? Vi ska bara ta oss i mål till sommaren. Och jag är så glad för att Jesus vet precis hur vi människor funkar. Och han är angelägen om, innan han sätter sig på tronen efter uppståndelsen, så säger han de här majestätiska orden. Om vi backar lite bortanför pingsthelgen till Kristi himmelfärd då, vi är i den där skedet, så säger Jesus så här i kapitel 1 i Apostlagärningarna från den fjärde versen: lämna inte Jerusalem utan vänta på vad Fadern har lovat. Det ni har hört från mig, Johannes döpte med vatten, men ni ska om några dagar bli döpta i den helige ande. Och en sak har jag lärt mig i Småland, det är att vi har en stark entreprenörsanda. En bra karl reder sig själv och vi har stark företagsanda. Vi gör mycket bra saker. Och även vi som kyrkor är superduktiga på att hitta aktiviteter och sätt att kommunicera. Väldigt mycket av det där är bra om vi har laddats innan vi gör det. Frågan är ju liksom på något sätt brännhet för mig själv. Är det så att jag bara hittar på saker? Är det så att jag bara är innovativ? Eller är det av Gud givet då? Är det liksom Guds vägar? Det finns ju massa sätt vi kan göra. Det finns mycket som skulle kunna hända. Men vad är det som är på Guds hjärta? Vad är det han vill göra? Och ibland så har du och jag en lite begränsad, eller kanske inte du. Ibland så har jag lätt för att tro att Gud på något sätt är ute efter min aktivitet först. Så att jag måste göra massa saker, och genom att jag gör massa saker så kommer han stå där och applådera och säga: bra gjort, heja dig Marcus, vad härligt det är. Och absolut att han gläds över det vi gör, men han är först och främst ute efter att få röra vid dig, möta med dig, fylla på med sin kraft. För hans ord säger att det är inte genom människors kraft eller styrka som det ska ske, utan genom min ande, säger han profetiskt i Gamla testamentet. Lämna inte Jerusalem, bli kvar här, kliv närmare, dröj en stund. Du vet, jag åker ju på Kortebovägen och någonstans så vill man ju tala gott om alla människor. Men de som har planerat stadstrafiken i våran stad, jag känner att det är liksom det. Jag får alla möjliga känslor varenda gång jag åker genom stan. Och det här är liksom att någonstans bara ligga bakom en sån där epatraktor liksom på Kortebovägen. Jag känner att det väcker väldigt primitiva tankar hos mig. Och likadant kan det bli en otålighet. Där jag ganska många gånger vill verkligen se Guds rike bryta fram i mig och genom mig. Men ibland så är jag lite för otålig. Och Gud utmanar mig och jag vill utmana dig att dröja kvar en stund. Bli kvar en stund. Söka Gud lite till. Kanske innan allt det där andra som ska göras. På något sätt var kvar en liten längre stund i bön. Låt bibelordet och hans närvaro bara få impregnera dig.
nu går vi in i såna härliga grilltider och alla på något sätt tävlar i bäst marinad. Tänk om vi kunde förstå att på samma sätt som vi håller på med kryddor och marinader, så behöver vi också på något sätt bara bli kvar i Gud. För att någonstans det ska bli det som han har tänkt och det som är det bästa för oss. Sen kan man ju fantisera för lärjungarna, för de har ju hört undervisning hur länge som helst om alla de här profetiska grejerna, och Jesu undervisning har ju varit väldigt tydlig att någonting kommer hända, någonting stort ligger framför. Men nu så ändras liksom tidsperspektiven från långt borta till att om bara några dagar. Och som småbarnsförälder så lär man ju sig den läxan många gånger liksom när man närmar sig jul. Vi har ju liksom en liten kille som han har ju liksom full koll på hur många dagar kvar det är till hans födelsedag. Långt innan vi andra ens har tänkt att vi närmar oss hans födelsedag. Och det kan väcka någon slags otålighet, men också öka vår förväntan. Och jag skulle önska att du och jag, oavsett var vi bor på liksom Huskvarnasidan eller Bankerödsidan om denna fantastiska stad, att vi skulle öka vår förväntan på att Gud faktiskt än en gång vill göra någonting i den här bygden. Det är inte bara historieböcker som talar om andens eld över Smålandsbygden. Jag tror att Gud har någonting stort för vår stad. Men frågan är om vi dröjer kvar, blir rustade utav honom. Eller om vi bara fatalistiskt bara väntar på att det ska hända utav sig självt. Och risken är att Gud kommer göra saker, men att du och jag inte riktigt blir den delen som vi skulle kunna vara utav det bönesvaret. Jag behöver kraftpåfyllning innan uppgiften. Och därför behöver jag den helige ande. Frågan är hur du tänker. Hemma hos oss så sitter vi ibland i bilen med våran husvagn och så åker vi på lite olika utflykter. Och man behöver inte komma särskilt långt förrän man hör någon säga, hur långt är det kvar? Är vi framme snart? Och på samma sätt så säger lärjungarna här i kapitel 1 bara, Herre, är nu tiden inne då du ska återupprätta riket åt Israel? Och han svarade, det är inte er sak att veta vilka tider eller stunder som fadern i sin makt har bestämt. Men när den helige ande kommer över er ska ni få kraft och bli mina vittnen. Och vi lever i en tid där vi absolut längtar efter Jesu återkomst. Vi vill att hans rike ska komma i all sin kraft. Men ibland så är det lätt hänt att ryckas med i massa spekulationer. Exakt hur ska det gå till? I vilken ordning sker det? Och det är ganska kluriga bibeltexter både liksom i gamla testamentet och nya testamentet att lägga så här blir det perspektiv. Och därför så säger Jesus, lägg inte all er kraft där. Ha fokus på att jag ska komma. Men fokuset här och nu för er är inte att spekulera utan fascineras av att jag ska komma, men ha fokus på uppdraget. Fastna inte i allt för mycket spekulativa grejer hit och dit och fokus på där och där. Tänk på hur kan du förmedla tron till så många som möjligt. Det är inte er sak att veta. Bry er inte om det. Ha inte fokuset där. Låt uppdraget trumfa. Ibland så kan vi i all välmening fastna i olika saker som blir interna för oss som redan är kristna. Ibland så blir vi för upptagna med sånt där som på något sätt bara angår oss som redan tror. Och Jesus han försöker uppmuntra och utmana sina efterföljare att när ni nu ska ta över efter mig, när jag sätter mig på tronen och ni ska vara mina händer och fötter här på jorden, så ber jag er, bli rustade med helig ande och se till att budskapet om mig får gå ut till alla människor över hela jorden. Och skulle vi studera den texten lite närmare så förstår vi att det handlar både om geografiska gränser, att nå nya platser med evangeliet, men det handlar också om etniska gränser. Det handlar om kulturella gränser. Och någonstans så känner vi ju liksom med allt det som händer i vår värld. Att någonstans Gud, vi tror att du ensam är lösningen på integrationsutmaningarna.
Vi tror att politiker kan göra bra beslut, men någonstans är det när Guds församling kan få manifestera och visa vägen på hur att det inte är skillnad på man och kvinna, det är inte skillnad på om man kommer från Afghanistan, Syrien eller om man är liksom 50 generationen smålänning. Vi är alla ett i Kristus. Och det där händer i den helige andes närvaro. Och jag behöver ha fokus på uppdraget. Det är så lätt hänt att min att göra-lista blir fylld av massa andra saker. Och någonstans så bara behöver jag mer av den helige ande. Så att någonstans hans uppdrag får bli mitt uppdrag ännu mer. Och så kommer vi in i kapitel 2 i pingstdagstexterna. Som börjar så majestätiskt att när pingstdagen kom så var de alla samlade. Och jag vet inte om du känner till den här forskaren Lars Trägård. Han gjorde en dokumentär, apropå, det var inte Antikrundan. Den finns tyvärr inte kvar på SVT Play, så du får söka på den på YouTube om du ska se den. Men det finns en dokumentär som heter The Swedish Theory of Love. Som är en beskrivning, historiker och forskare som beskriver när Sverige har drivit liksom självständighet till dess yttersta gräns, så blir det bara ensamt. Och ibland så tänker vi inte på att vi dras med i det här samhällets sätt att vara. Så vi blir kristna, fast väldigt individualistiska. Vi tänker liksom att det är jag och mig och min gudsupplevelse. Men den här bibeltexten talar om att när de alla var samlade, när de kom tillsammans, det hände någonting i mötet med varann som sanktioneras liksom av himlen självt. Och jag skulle bara vilja utmana dig och mig att någonstans förstå värdet av andra människor i det som är vårt personliga möte. Det är någonting som händer i vår gemenskap. Andens dop och andens närvaro, den är ju personlig. Men samtidigt så gör den någonting med oss kollektivt. Vill du studera lite närmare när du kommer hem så kan du läsa Paulus när han undervisade i första Korintherbrevet 12, 13, 14. Och där målar han ju ut så vackert hur kroppen hör ihop. Där olika kroppsdelar har olika funktioner, men man är totalt beroende av varann. Innan jag skulle åka hit så frågade min fru som skulle vara hemma med barnen att du, ska vi dricka lite kaffe? Absolut. Och så där lite stressat när man är lite anspänd inför att predika så ska man göra många saker samtidigt. Och så när jag häller upp kaffet så glider koppen ur handen. Och jag får allt det där skållheta kaffet över min högra fot på de yttersta tårna. Och jag ska liksom inte sådär spräcka högtalarna utav liksom på något sätt vad som hände i hela min kropp. Trots att det bara var några små tår som fick det där skållheta vattnet så reagerade hela kroppen. Och på samma sätt skulle du och jag behöva förstå att det finns en synergi både utav när du går igenom tuffa saker och när du går igenom härliga saker som angår oss andra. Du är inte din egen ö. Vi hör ihop. Det som är din kamp, det vill vi vara med och stötta och hjälpa dig med. Men ibland så kan det vara omvänt. Det kan vara min kamp och då är det gott att få känna att du finns där för mig. I en och samma ande är vi alla döpta för att höra till en och samma kropp, säger Paulus. För att inte gå vilse och bara ryckas med i den här individualistiska, själviska som nästan blir egoistiska tid. Så behöver jag den helige ande. Frågan är hur det är för dig. Så kommer vi in i vers 2 i kapitel 2. Då hördes plötsligt från himlen ett dån. Som när en våldsam storm drar fram. Och det fyllde hela huset där de satt. Tungor som av eld visade sig för dem och fördelade sig och satte sig på var och en av dem. Alla uppfylldes av den helige ande och började tala främmande språk. Allt eftersom anden ingav dem att tala. Helt fantastiskt. De har väntat, de har längtat efter den här stunden. Nu är de tillsammans där. De är på någon slags bönemöte, spänd förväntan. Kanske fikar ibland, äter ibland. Går hem, sover en stund och tänker, ah, det var inte idag i varje fall. Och så kommer de tillbaka. Och så helt plötsligt inträffar det som ingen av dem kunde
förutse. Det dånar. Det är som om en stormvind drar fram. Och så fyller det hela huset. Och alla uppfylldes. Och jag har känt en sån bön för den här kvällen att du skulle kunna förstå ordet alla. Alla uppfylldes. Tänkte på det när jag gick in här i kyrkan. Till och med arkitekturen här är byggd. Nu säger jag, det kanske inte alls var så, men det är min tolkning av. Med de här stegen. På något sätt att du ska kunna gå upp på den här plattformen vart du än sitter. Det är liksom inte, här kommer jag. Jag är den enda som har hört från Gud. Det är bara jag som har med Gud att göra. Nej, vi tror på att alla uppfylls. Och att alla kan vara med och tjäna. Alla kan vara med och bidra. Alla kan få vara med och betyda någonting för andra. Alla kan få göra det med sitt unika bidrag. Personligt och så som de är, men ändå involverade. Alla. I första Petrusbrevet så står det så här att ni är ett utvalt släkte, ett kungsligt prästerskap, ett heligt folk. Ett Guds eget folk för att förkunna hans härliga gärningar. Han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. Det här är ju helt fantastiskt. Jag vet inte om du känner dig som en kung. Om du känner liksom att ja, men jag är kunglig. Jag är prästerlig. För några veckor sedan så tog jag en rundtur. Liksom jag var i Stockholm och så gick jag med min pappa en vända runt slottet. Det var statsbesök. Finlands president var där och allt möjligt skulle hända. Men vi fick inte komma in. Ja, vi förstod inte riktigt. De hade inte läst det här bibelordet och förstod att vi alla är kungar. Besöket var inte för oss. Du fattar att jag skämtade, hoppas jag. Men i Guds perspektiv så skulle han vilja att du förstår att du är inte utanför hans fokus. Och jag skulle vilja säga till någon särskild som kanske hela tiden jämför dig med andra. Och tycker liksom att de verkar så heliga. Och de verkar göra allting så där härligt och bra. Och de är så där. Och du känner att du kan inte riktigt leva upp till dem. Eller du kan inte göra precis som dem. Och har accepterat någonstans en roll på sidan. Där du tänker att ja, men jag får ju ändå vara glad att jag får vara här. Men jag har inte så mycket att bidra med. Och om den helige ande skulle kunna få uppenbara för dig att du går härifrån så att du känner att du är kung. Du är präst. Du är inte tänkt att betrakta på avstånd utan att själv kliva in i det allra heligaste och höra Gud tala och ge det vidare till andra människor. Det är inte ett uppdrag tänkt bara för några elitistiska människor som är där borta utan vi är alla utvalda. Vi är alla inkluderade. Jag längtar efter Guds närvaro. Åh, vad jag längtar efter det. Därför behöver jag den helige ande. Frågan är hur det är hos dig. Hela det här bibelordet av att alla uppfylldes. Alla. Det innebär ju någonstans att vart vi än sätter vår fot. Vart, i vilket rum vi än går in. Så kan vi få vara ambassadörer utav Gud själv och hans närvaro. Och hemma hos mig så jag, när man är småbarnsfamilj och tonårsfamilj så vet man ju aldrig när på dygnet kan man få vara i fred. Det är liksom, det är ju alltid någon som verkar vara vaken på fel tider. Men någonstans så har jag liksom ändå förstått att om jag går upp lite tidigare på morgonen då kan jag få vardagsrummet för mig själv. Och så brukar jag koka lite kaffe. Och så brukar jag sätta mig i fåtöljen. Och ibland så läser jag mycket. Ibland så läser jag lite. Men så försöker jag bara säga Gud, fyll mig. Rusta mig. Och jag tycker det är så fascinerande. Att den där enkla morgonrutinen. Kan göra någonting för mig. Men jag börjar också förstå. Att det faktiskt påverkar de andra som vaknar. Det är lite skillnad att möta en stressad pappa som bara håller på och försöker få ihop allting praktiskt för att någonstans snabba sig iväg till jobbet. Än att komma in i ett rum utav där någon har bett utan att liksom de hör så mycket. Det bara märks. Jag skulle bara vilja utmana dig.
uppmuntra dig att någonstans bli kvar inför Gud, söka hans närvaro och låta ditt köksbord eller vardagsrumsbord, din altan, din hängmatta, solstol, strandstol få bli en plats av uppenbarelse. En helig plats, så att någonstans där och då du också kan få uppleva att Gud faktiskt kan få använda dig som kung och som präst. Jag har några grannar på min gata och jag tycker det är så fascinerande. I de mest konstiga stunder som jag tänker, det här är så långt bort från ett möte i kyrkan, så kan det helt plötsligt bli gudomliga samtal. Och jag tänker bara den där tanken att ibland så behöver du och jag bara fyllas utav den helige ande, var redo, och sen så får han överraska. Jag längtar, vad längtar du efter? När de har fått tag på den helige ande, tungor utav eld har fallit över dem, de liksom börjar, det bara kommer sån kraft över dem, så att de där stackars rädda lärjungarna som satt inlåsta bakom dörrar och som, för liksom de var rädda för sitt liv, helt plötsligt så bara går de ut och bara talar om Guds väldiga gärningar på alla möjliga språk. De bara liksom talar i tungor på ett sätt som bara är helt galet. Och folket som hör dem verkar reagera lite olika. Några tycker det bara wow, helt fascinerande. Här är det en massa liksom människor som är olärda som talar våra olika sorters språk. Det här måste ju vara något alldeles extra. Medan andra hånar och bara skrattar och säger bara de här verkar ju ha festat lite för mycket. Det var det där antikrundansvinet som du berättade förut. De har druckit för mycket av det där. Och ibland så tänker jag att den här texten skulle trösta dig och mig, men också ge oss mod att inte bli så nervösa av andra människors åsikter. En del kommer tycka att det är fantastiskt och en del kommer håna. Bli inte nervös när människor börjar ifrågasätta eller göra sig lustiga över det som du håller dyrbart. Det verkar som att det är historiens vingslag som ibland bara återupprepas. Det är lite olika reaktioner, men vi får säga som Paulus, jag skäms inte för evangeliet. Jag vet att det är liksom, jag vet på vem jag tror. Jag är övertygad om att han har makt att liksom bevara mig och liksom hjälpa mig. Jag skäms inte för evangeliet. Och eftersom jag behöver lite mer kraft att ibland stå emot andra människors åsikter, så har jag upptäckt att jag behöver mer utav den helige ande. Att bli befriad från åsiktstyranniet och någonstans bli mer trygg i det Gud har lagt i mitt liv. Ja, då behöver jag den helige ande. Frågan är hur du har det. I det där ögonblicket när alla börjar ifrågasätta eller tycka att det är spännande, så möter texten oss i kapitel 2, vers 14. Att då steg Petrus fram tillsammans med de 11 och började höjde sin röst och började tala till dem. Och än en gång skulle jag vilja bara hjälpa dig och mig att någonstans backa tillbaka till det vi pratade om, att alla var samlade. För ibland så läser vi om den här texten och tar bort att han kliver fram tillsammans med de andra. Vi tänker på att här är det Petrus som kliver fram. Och absolut, det är Petrus som kliver fram, men han gör det i ett kollektiv tillsammans med de andra. Och jag tänker att det här är liksom en understrykning av att det är inte en enmansshow, det är inte någon ensam som gör. Man kliver fram tillsammans. Men här skulle jag vilja utmana dig till att våga kliva fram. Det räcker inte med att vi bara liksom basunerar ut Guds väldiga gärningar. Jesus är kanon. Han är det bästa som finns. Utan när människor börjar säga wow, det där låter spännande, eller det där är helt puckat, så behöver vi kliva fram, berätta lite mer. Visa på Jesus. Och i femte Mosebok så säger Gud till sitt folk att jag vill att ni ska vara huvud, inte svans. Jag vill att ni ska vara över, inte under. Ni ska inte vara en vindflöjel som bara följer med i allt det som sker runt omkring er. Ni ska sätta lite riktning. Ni behöver kliva fram. Och skulle vi liksom ha ett bibelstudium ikväll, skulle vi kunna läsa om Mose som kliver fram inför fara och säger släpp mitt folk. Det här är inte okej, så här får man inte bete sig. Guds folk är slavar, de ska vara fria.
när David kommer och besöker sina bröder som är i kriget, så ser han Goliat som står där och hånar Israels här. Och han bara känner, nej, det här är inte okej. Någon måste ju ta bort Goliat. Vi ser i Ester som undrade, vad gör jag här? Jag är bara liksom på något sätt i det här hovet för mitt utseende skull. Var obekväm och olustigt. Liksom, vad ska jag göra här? Men så utmanas hon att just för en tid som denna kliva fram. Och hon blir orsak till att hela folket skonas från en fruktansvärd död. Sadrak, Mesak, Abednego, för dig som kan de olika bibeltexterna. Du vet många exempel av gudsmän och gudskvinnor som har klivit fram. Och jag tror att det finns situationer då människor runt omkring dig och mig väntar på att du och jag ska kliva fram. För många år sedan så hade jag förmånen att få vara med i ett elithandbollslag. Inte som spelare, utan bara hjälpa till med allt det som inte har med idrott att göra. Mer deras mentala hälsa och deras livssituationer. Som lite pastor i laget fick jag leva nära dem under 5-6 års tid. Och första säsongen så hade vi varit med om massa spännande saker. Vi hade gått från att vara riktigt i farozonen att åka ur till att gå långt liksom in i slutspel. Och jag väntade liksom så här, när ska man ge en bibel? För jag kände att jag ville ge en bibel till spelarna och ledarna. Så jag bara, jag kan inte liksom ge det direkt. Jag väntade och jag hade alla möjliga liksom ursäkter till att jag inte skulle liksom göra det. Jag ville inte vara framfusig och var inte för mycket på och så där. Så tänkte jag så här, men nu var ju liksom säsongen över. Vi hade så här lite lagfest, typ sista träningen liksom innan det var lite uppehåll. Och de hade ett uppehåll på typ en vecka. Så det var en lång semester de fick mellan säsongerna. Och så tänkte jag, nu är det ett bra tillfälle. Och så laddade jag. Jag hade slått in små Nya Testamentet. Med någon så här sportbibelvariant med papper. Och jag tänkte så här, jag slår in det fint. Så det inte riktigt syns vad jag ger. Så behöver de inte öppna det precis här och nu. Och jag hade alla möjliga ursäkter för att inte göra ett pinsamt ögonblick. Men de är ju snabba med att öppna paketet de har fått. Och jag hade sagt några ord. Och sen så, när de har fått det, så går de och duschar och gör sig i ordning. Så är det en av spelarna som kommer fram. Och han var en av de äldre i laget och han tittade med djupt ögonen. Och så säger han med allvarsam röst, Marcus, det här hade jag förväntat mig att du skulle gett mig för länge sedan. Och det var inte så här lite ironiskt, lite så här lite på skämt. Utan han bara så här, varför har du liksom väntat ända till nu? Ibland så har du och jag accepterat en ursäkt som inte är sann. Det blir som en djävulsk lögn av att någonstans leva lite halvt anonymt. För vi vill inte pracka på. Och det ska vi inte göra. Jag är inte ute efter att vi ska vara några sådana som prackar på. Men vi behöver kliva fram. Vi behöver ta ett steg och leda människor och våga vara modiga. Jag behöver vara modig. Jag behöver kliva fram. Därför behöver jag den helige ande. Frågan är hur det är för dig. Vi skulle kunna stanna en lång stund, vi ska inte göra det nu, men i apostlagärningarna så förstår vi att löftet uppfylls. Det finns en gammaltestamentlig text från Joel kapitel 2 som säger att det ska ske i de sista dagarna. Att jag utgjuter min ande över allt kött. Era söner och era döttrar ska profetera. Era unga ska se syner och era gamla ska ha drömmar. Och så fortsätter man att tala ut alla generationer, män och kvinnor, som redskap för det övernaturligt naturliga som Herren vill göra. Precis som David utmanade här alldeles nyss. Då riktar du det till mig, men jag skulle vilja rikta det till oss alla. Låt oss leva med den där längtan. Gud, tala ditt ord genom mig. Herre, vad vill du säga? På vilket sätt kan du förmedla någonting i mig, genom mig till någon annan? I höstas så fick jag möjlighet att besöka en församling i Danmark. Och det var så vackert, för att i avslutningen av den gudstjänsten så sa pastorn bara så här, att nu är det dags för förbön. Och får du ett ord, får du en hälsning eller någon du känner bara att den här ska jag be lite extra för, eller någonting, någon uppmuntran, så bara gå till den. Precis som man brukar säga. Men det som var intressant var att hela rummet bara blev helt plötsligt delaktiga i förbönen.
Man gick lite kors och tvärs. Och det var, jag förstod efter en stund att det var starka profetiska budskap. Det var inte nödvändigtvis i mikrofonen, utan man gick direkt till den väldigt naturligt odramatiskt. Man klev fram. Och jag bara känner en sån längtan efter, låt oss få återerövra det där naturliga, övernaturliga. Att bara någonstans dela ett ord, uppmuntra människor. Och jag längtar efter att det där löftet ska få uppfyllas mer i mitt eget liv. Frågan är hur det är hos dig ifall du delar den längtan. Avslutningsvis skulle jag vilja ta dig med till andra Timoteusbrevet. För Paulus, han utmanar om de här sista dagarna. Vi har alldeles nyss läst om att Herren vill utgjuta sin ande över allt kött. Men Paulus säger också att du ska veta att i de sista dagarna blir det svåra tider. Människorna kommer att vara egenkära, penningkära, skrytsamma, stolta, hånfulla, olydiga mot sina föräldrar, otacksamma, gudlösa, kärlekslösa, oförsonliga, skvallriga, obehärskade, råa, fientliga, mot det goda, falska, hänsynslösa och högmodiga. Det var många tunga ord. De kommer att älska njutning mer än Gud. Och här kommer det allvarliga. De kommer att ha sken av Guds fruktan, men förneka dess kraft. Och när David för ganska länge sedan nu frågade mig om jag skulle kunna komma och predika någonting under den här helgen, så ganska snabbt så frågade jag bara Gud, är det liksom, vad ska jag ha med mig? Brukar tycka det är skönt att liksom känna att man har ett ord med sig. Och då blev det här allvarsamma ordet. Har vi sken av Guds fruktan? Eller är vi genuint uppfyllda av den helige ande? Du kan sjunga alla helige andesånger. Du kan tala ut det ena bibelordet av Guds löften efter det andra. Du kan röra dig väldigt fromt. Men frågan är, fall du bara har ett sken. Och jag känner för min egen del, Herre, låt mig inte komma till korta. Gud, jag behöver dig, helige ande, så att det inte bara blir mitt jobb. Jag är liksom pastor, jag förväntas att tala gott om Jesus på något sätt. Men här på insidan är det liksom verkligen torrlagt. Ah, Gud, jag behöver ett nytt möte med dig. För ditt rike består inte av ord utan av kraft. Ditt rike är inte abstrakt långt borta, utan du vill ta din boning i oss. Åh, vad jag önskar att Guds verklighet och närvaro skulle få verkligt förändra mig, förvandla mig. Du vet, en rädisa som man kan köpa i mataffären, den är ju absolut röd på utsidan, men den är ju likblek inuti. Den smakar ju inte heller gott, så jag förstår. Den är väl mest dekorativ, tänker jag. En rödbeta, det spelar ingen roll hur du slafsar med den. Den blir bara mer och mer röd på något sätt, hur mycket den än går sönder. Och jag tänker, så är det med dig och mig också. Våra liv, ibland så händer det saker som är tuffa och svåra. Ibland hamnar vi i situationer som inte är önskvärda. Vi tycker att livet är lite liksom uppförsbacke. Vi har liksom skatten i lerkärl. Vi är som spruckna kärl lite till mans. Men någonstans, om anden får fylla oss, så förstår vi att det handlar ju inte om att rikta uppmärksamheten till oss, utan till Gud. Jag är ju bara den där guidekabeln. Det handlar ju inte om mig, laddstationen. Fokuset på kraften är någon annan. Det är Kristus. Jag längtar efter att få bli genuint uppfylld. Och därför behöver jag den helige ande. Frågan är vad du behöver. Och jag ska be att lovsångsteamet kommer fram, så ska vi gå mot en stund av tillbedjan och bara få dröja kvar inför Herrens ansikte. För när Petrus och de andra kliver fram där på pingstdagen och utmanar folket som hör, så undrar en del: det där vill jag ha. Vad ska jag nu göra med det här? Vad ska jag göra för att liksom det där verkligheten ska få bli min verklighet? Och så säger han bara helt enkelt: men det är bara några enkla steg. Omvänd dig. Låt dig döpas, så ska du få ta emot den helige ande som en gåva.
Och kanske är det så att du finns med här ikväll som inte någon gång i ditt liv har bestämt dig för att helt och fullt följa Jesus. Som på något sätt behöver säga: Jesus, nu omvänder jag mig. Allt det där som har varit min egen plan, nu väljer jag att gå tillsammans med dig. Det här livet som jag har kört helt på egen hand, jag lämnar det bakom mig för att leva ett liv tillsammans med dig. Kanske är det så att du har gjort det där beslutet för länge sedan, men ska du vara helt ärlig så känns det som att du har tappat lite riktningen. Det känns som att livet har blivit så mycket annat än vad du egentligen skulle önska att det var. Och ikväll så behöver du bara säga: Jesus, hjälp mig att bara hitta tillbaka. Hjälp mig bara liksom att hitta tillbaka till dig. Jag behöver omvända mig, jag behöver söka dig igen. Jag behöver fyllas av din helige ande. Ta emot den helige ande. I Predikaren kapitel 10 vers 9 så utmanar predikaren och säger: låt dina kläder alltid vara vita. Låt aldrig olja fattas på ditt huvud. En beskrivning utav att se till att ditt liv på något sätt längtar efter den där heligheten som vi sjöng i sångerna innan förkunnelsen. Herre, hjälp mig att sträva efter ett liv som inte bara handlar om en snyggare altan, en större grill, en vältvättad bil eller finare kläder eller en bättre semesterresa. Utan Herre, hjälp mig att leva ett liv som fruktar dig, som sträcker sig efter din vilja och din plan. Och bara, helige ande, jag behöver din hjälp för att ha den riktningen i mitt liv. Att aldrig låta olja fattas på ditt huvud är en direkt utmaning att vi behöver kontinuerligt påfyllning utav den helige ande. Ska vi bara resa oss upp? Du har suttit en stund. Så för att du ska ha god blodcirkulation i kroppen så kan vi bara få resa oss upp. Och innan vi liksom går in i en lite mer konkret liksom stund utav förbön, så skulle jag bara vilja att du, där du själv står, tyst för dig själv eller hur du ber, det får du göra som du vill, men att du bara själv bestämmer dig för: vad behöver du från Gud ikväll? Tala ut din bön, tala ut din längtan. Kanske är det så att du behöver kliva fram. Kanske är det så att du behöver bli fri från åsikter. Kanske är det så att du behöver på något sätt hitta tillbaka till gemenskapen med hans kropp. Kanske är det så att det har blivit lite för mycket bara rutiner, ritualer, traditioner och lite för lite helig andeliv på insidan. Ja, du, det finns massor med olika behov, men Herren famnar oss. Helig ande, vi bara ber dig, kom. Kom, fyll det här rummet. Herre, vi längtar efter din närvaro. Jesus Kristus, vi behöver dig i våra liv. Herre, vi är så trötta på att bara gå i egen kraft. Herre, vi är så trötta på att uppfinna hjulet själv. Herre, vi vill den här kvällen bara ödmjuka oss inför dig och säga: Herre, förbarma dig över oss. Förlåt oss från synd. Förlåt oss från allt det här som ibland smutsar ner våra kläder, Gud. Herre, bara lys in med din befrielse och ditt helande. Herre, jag ber att ingen fördömelse ska få finnas kvar i våra hjärtan när vi går härifrån ikväll. Herre, allt det där som någonstans ibland maler i vårt samvete, i vår syndanöd, Herre, jag bara ber dig, tacka dig för att du möter upp oss med din helande, frälsande nåd, Herre. Heligande, väck till liv. Kungar, präster, tjänare och tjänarinnor som får profetera, leva i det övernaturliga. Herre, på det unika personliga sätt som du har kallat oss till, skapat oss för. Jesus, vi ber dig. Herre, vi ber dig. Jesus, vi ber dig. Herre, vi ber dig.